kör vi. Hej och välkomna till Destroyer Live, den fantastiska videopodcasten, avsnitt 164. 164, herregud, så många avsnitt. Det är söndag, ja. Det är söndag, det är till i morgon. Vet ni vad? Jag har faktiskt bott på en adress med nummer 164. 164, så det är ju... Ja, häftigt. Varsågod, här, det får ni av mig. Ja. Nu följde jag lite mer som den tjukke mannen i Monty Pythons Meaning of Life som får den lille extra kexen som gör att han exploderar. Just det. Men det var hodet mitt. Vi kan konstatera att Kissåret 2023 har kickat igång. Kiss är ute på turné, man är i Sydamerika. Vi alla vaknade för några dagar sedan och tittade i våra mobiler och helt plötsligt så såg vi en historisk händelse som vi aldrig har sett innan, eller hur? Ja, Jean satt ner på en stol och det tog lite tid innan jag fattade vad det var som hade hänt. Eller det gjorde vi för alla. Ja. Och det gick alla möjliga konstiga rykten ett tag där att Jean kanske har fått en stroke. Eller, för det var ingen som ens visste att de hade fortsatt spelningen först. Eller jag fattade ingenting liksom sådär. Nej, men det hade du listat på den där setlist F5 först då, så stod det bara två låter. Ja, okej, det gjorde det. Så det var lite sån där, vad skett då liksom? Ja. Ja, men det blir ju så innan allt faller på plats. Då finns ju de här nättrollen som tänker fram egna sanningar och ditten och datten. Men faktiskt precis innan vi börjar spela in det här nu så såg jag ett klipp som filmade Jean hela tiden runt Cold Jean, runt introduktionen och man ser även Doc McGee uppe på scenen och även de som jobbar runt varje medlem då, att de gick där och surrade lite. Jag såg även ett sånt här timeout-tecken då, så att det var väl det som gjorde att Paul förstod att showen inte skulle rulla vidare precis. Men det är ju helt sjukt då, och det... Jag menar, du kan inte förvänta att det ska gå bra i runt 30 varmgrader. Nej, det är alldeles för varmt och sen är ju inte Gino någon ungdom och så får du tänka på all pyro på scenen. Men alltså, alla eldar bara, hur mycket värme det är i det liksom. Så att det är inte de bästa förutsättningarna liksom. Jag måste erkänna att jag fick ju personligen en liten klump i magen på något sätt när man kände... Att det kändes lite olustigt. Vi alla vet ju om att kissmaskineriet brukar rulla på och man kämpar på även i sjukdomar och jag menar medlemmar är sjuka och sånt där. Man stämplar in och genomför konserter om man kan så. Men här var ju... Här drog man ner lite brallorna på sig själv. Alltså när man outar sig så och väljer att Jean sitter under en låt och spelar bas. För det gjorde han ju säger. Men jag har inte sett klipp om det är hela låten. Har ni sett det? Nej, jag har inte sett några rörliga bilder ifrån det faktiskt. Nej, jag vet inte riktigt. Men du kan se att detta är ju det jag och Alexander har sagt för. Det är inte kult när de balanserar. Nu balanserar de så jävla på knivsäggen för om de kan genomföra detta i förhållande till ålder. Och det är poängen att du vipper över den knivsäggen och i det ögonblicket du börjar att bli mer av sånt av detta så är det inte kul. Det är grejt nog att den varmen där kunde säkert fått en av oss som är i 40 i begynnelsen av 50 år också till att sätta sig ner på en stol. Alltså. Men det är... Mm. Men där, när du har över 70 så är det hacke lättare för att du ändrar upp där. Ja. Sen var ju Jean ganska snabb med att sen och skriva och sånt att han var okej också. Mm. Så det kom ju ut ganska fort där att, det liksom, att han skrev att de fick ta ett break och sådär. Men att de ändå kunde slutföra spelningen och sånt då. Men
Men det är ju andra tider, och de andra tiderna har det ju varit i 20 år, om man säger så. Det här med att om någonting händer så kommer det ut. Jag menar, om Paul Stanley skulle missa ordentligt med mikrofonen så kommer det ut. Precis som en sån här sak, om man jämför med vad som hände på 70-80-talet så fick ju inte världen veta om det hände några missöden. Då. Men här tycker jag återigen visar ändå, jag menar, Kiss är proffsiga och de är proffsiga på att låta, om något går fel så kör man bara på, men här borde man vara lite mer på tårna tycker jag och styra upp det så att man slipper, att det här slipper ske, det här med Gene Simmons, alltså vad man hade gjort hade ju givetvis varit att köra någon annan typ av låt. Paul Stanley hade kunnat stå och underhålla publiken på något sätt och så hade de gått undan med Gene och så hade man tagit det därifrån. Nu blev det lite så att man, ja, det var ungefär som den konserten du var på, Alexander, som bröts på regnet. Björn Oskan, ja, på Oskan. Fast då är det ju inte Kiss egna fel. Alltså, de hade kunnat, hur ska man säga det, varit smartare och inte outat det här utan mer sagt att det var något tekniskt fel eller någonting. Vi måste ta en break. Är ni med hur jag tänker? Ja, men jag syns det är helt grejt att säga att nu blev det för varmt för Gene, men... Det är kanske, det hade varit kulare att Gina hade gått backstage och fått sitta på en stol och slappa och dricka lite vatten och så kunde heller vi spelar Shandy liksom i 5 minuter men han slappar av istället för att du har den första chair, vad var det, chair blade basen på scenen liksom. Det var faktiskt riktigt, riktigt roligt där när någon la upp för 7500 dollar kunde man köpa den här unika stolen. Då, som... Ja, inte bara stolen, du kan också köpa bassen som är den första som har spilt på en stol. Eller ja, i så fall första som har spilt på en stol i full kostym och sminke. Ja. Nej, men det var som du sa, Magnus, att man ska återknyta till det när man fick reda på det, att man fick en klump i halsen. För jag fick ett meddelande av min kompis Mattias. Har du sett vad som har hänt med Gene? Det var så jag fick reda på det. Liksom. Så skickade han en bild när Gene sitter på stolen. Jag bara tänkte, shit, vad är det som har hänt? Liksom. Det var min första tanke. Så, liksom. Ja, men sen har du skrivit en massa artiklar om det här över hela världen. Och någonstans så vill man ju att den ska bli klickbar och sånt här. Och då kan man ju... överdramatisera det hela genom att skriva lite osanningar och göra det ännu mer dramatiskt, för är du intresserad av Kiss så måste du läsa det här, så att det är väl lite det jag menar, att Kiss behöver ju vara smartare hur de ska agera och vara förberedda, för de är ju ändå rätt många som jobbar runt bandet och borde vara mer på hugget, tänker jag så. Sen ja. Men ja. De har nu, vet du, när vi spelar in så har de genomfört 2 spelningar och de ser ut på samma sätt och de uppträder med samma låtar förutom Making Love då som är inputtad, för den var väl inte med i slutet, eller hur? Nej, den var inte med. Nej. Var ni inte med på någon av de sista? Ja, kanske den var. Jag menar det var en som kom in här på slutet. Ja, men det är så kanske det är. Och sen vad jag har sett så har de ju fortfarande med de upplösbara figurerna på sidorna och sånt också. De finns ju fortfarande med och sådär. Så att det, sen har väl inte jag tokanalyserat scenen i övrigt. Men jag såg att de var med i alla fall, de figurerna. Mm. Vi savner, utan att komma in på rättssaksgrejen som kommer. Som vi savner han som håller på med perikerna, syns jag. Ja, just det. Ja. Så hvis du ser de klippene på Howard Stern, så er det sånn der se på parrykken til Paul på Howard Stern, det er ikke det samme, altså.
Det är klart rart. Nej, men det är klart att det är bekymmersamt när någon som har skött deras frisyrer i 30 år inte är med längre. Så att, nej, men jag tänkte på den andra spelningen som de gjorde i Colombia här. Det är lite häftig. Det är ju typ som en festival där Kiss är huvudband och så är det Scorpions innan och det är Purple och Halloween. Så det är en ganska bra eftermiddag de får publiken där. Det är... En lite geriatrisk eftermiddag sen här. Ja, men du har liksom, hvis du har konkurranser så är liksom du ska spela bättre, köra dagens Scorpions och dagens Deep Purple, så är det inte, det är inte det jag kan tänka på som sån high energy rock and roll alltså. Nej, det är det inte. Nej, men det är ju det, och samma sak blir ju då med publiken. Jag menar, alla är ju inte 22 år och jättepigga. Alltså, jag kan ju tänka mig en, alltså på pappret så ser det ju fantastiskt ut med de här banden, precis som du säger. Men sen då en och en halv timme Scorpions och så en paus och sen Kiss. Alltså, man är nog rätt trött, även om man gillar Kiss och hela den här biten, så är det ju... Ja. Nej, men när vi såg Scorpions i Spanien 2018, då var ju Mickey D den friska fläkten i Scorpions. Ja. Liksom. Ja. Han fick ju jättemycket utrymme liksom, fick ju han i Scorpions. Ja, han gjorde ju 15 minuter trumsolo. Ja. Så att de andra gubbarna måste ju vila. Liksom. Det är det handlar om. Så att, fast det som var väldigt häftigt, vi har ju pratat om det innan det här, när ett sånt världsband som Scorpions då spela precis före Kiss, för i Spanien var det ju kanske bara 5 minuter mellan och vilken skillnad det ändå var med Kiss. Alltså det var många steg upp i känslan. Jag hade inte tört att se Scorpions idag. Jag såg Scorpions sista gången i 1990. Även kan man 92-93 eller något sånt, och jag syns det var vilka gammaldags och satt, vi skönner var på norsk var satt där. Den gången det var sån, vi var lite fulla då, så jag och en kompis, vi drev och hylte på Still Loving You, så det publikum runt oss var ju dödssure för vi drev och köddar lite sånt. Men de av som lyssnar på det här som är intresserade av sport, så finns det ju en årskrönika om fotbolls-VM 1994. Och då gör man en liten jämförelse med det tyska fotbollslandslaget då som uppfattades som gamla och gaggiga. Och så visar de ett klipp när Scorpion så där och underhåller också. Och då gör de också en liknelse att Scorpions då 1994 var gamla gubbar. Ja, jag kommer ihåg det. Så att, det är ganska roligt. Jag följde det väldigt när jag såg dem den gången, alltså, att detta var over the hill den gången. Alltså. Ja, men, nej, men absolut, och precis som Alexander säger, så var Mickey D den nya energin, alltså det som på något sätt rädda Scorpions lite, så smart val av dem att välja honom då. Men de ska ju vara i Sydamerika ett litet tag och sen ska de göra någon ströspelning och sen så är det dags för Europa. Vi får väl se om det blir någon förändring och hur det går för gänget i alla fall, men vi får återkomma om det helt enkelt. Vi har ju vi ska prata om Mark St. John, Mark Norton som han hette. Vi ska faktiskt ta ett rejält tag på honom, och vi har ju inte gjort det 9 år in i Det är nästan lite konstigt att vi inte har gjort det tidigare. Vi har aldrig liksom pratat så mycket om Mark, utan han har väl bara swishat förbi så där i utkanten när vi snackade då om Animal Eyes-plattan för inte så länge sedan. Men vi har aldrig gjort något riktigt sånt specialavsnitt om Mark egentligen, har vi inte gjort. Men det har kanske nog med att han var inte längre med i Kiss än att det kunde
omtrent ett avsnitt. Mm. Nej, precis. Men det är det som är lite fascinerande med Mark också, att han försvann egentligen från Kiss lika snabbt som han dök upp, kan man nästan säga. Mm. Det tycker jag är lite fascinerande, så att han var med under så väldigt, väldigt kort period. För att saken är den också att när vi alla tittar tillbaka i våra gamla klippböcker med våra tidningsurklipp och sånt här, och så kan man ju se hur aktiva olika magasin och sånt är i vissa perioder. Jag menar, vi har ju tidigare konstaterat att de tyska tidningarna skrev mycket om Creatures of the Night-turnén och det gjordes mycket poster och sånt runt Elder och Creatures och den här biten. Och för oss i Sverige så var ju tidningen Okej, vi har ju pratat om Okej många gånger, men de var ju verkligen på hugget 1984, och den här tiden då som är ganska kort, jag menar ett halvår för oss nu, det går ju... Det är ju ingenting liksom. Men den här tiden på 80-talet så var det ju väldigt många nummer som kom av tidningen Okej, och när de var hade Vinnie Vincent, Mark och Bruce, alltså jäklar vad mycket artiklar man gjorde och hur mycket som ändå finns dokumenterat kring det här då. Men det var väl akkurat i den, runt den tiden, och det började komma ut en gång i uken, var det inte? Ja, varannan vecka. Varannan vecka. Ja, men kom det inte efter vart? Nej, varannan vecka kom. Varannan vecka var det, så att det var nog 26. Okej, det var Kerrang som började komma varje uke. De kom varje vecka. Men vi kan ju säga så här då, att Mark St. John då, han föddes ju som Mark Leslie Norton den 7 februari 1956 i Kalifornien. Jag har faktiskt inte fått tag på riktigt exakt vart han föddes, men vi skiter i det. Och han var ju liksom känd, väldigt känd egentligen i gitarrkretsar som en duktig gitarrlärare, sådär. Så att han var ganska så här respekterad i de kretsarna. Och det är ju fascinerande också, vi har pratat om det här förut, att just det här galna halvåret i Kiss karriär då, liksom 1984, att man går av scenen då i Evansville, Indiana, den 17 mars. Och då är ju fortfarande Vinnie Vincent på pappret med i bandet. Och den 30 september så går man på scenen i Brighton i England, och då är Bruce Kulick med. Mm. Och de här 6 månaderna emellan här så har man haft med Mark liksom. Så det är ju där. Sen var ju Mark med då lite längre i Kiss-historien efter Europaturnén sen. Men det var ju liksom de månaderna vi pratar om liksom. Ja, men det är, jag har ju googlat det här, och det är ju 197 dagar mellan sista konsern på Lick It Up och första på Animal Eyes. Så man måste förstå, vad är 197 dagar? Jo, det är först och främst så den 17 mars så har Kiss gjort sin största turné egentligen sedan 1976. Som innehåller både Europa och USA. Alltså, det är faktiskt så sällan som Kiss har gjort en sån lång och stor turné. Jag menar, man gjorde Dynasty-turnén, var ju ganska lång då, men sen gjorde man ju en Masked-turnén 1980 och Creatures som blev lite stukad då. Så att man hade ju varit igång för första gången väldigt, väldigt länge. Alltså man släpper sminket och man åker till Europa och man genomför en ganska lång USA-turné. Så att vad som behövs där, det är ett break och ladda batterierna. Och så att 197 dagar är ganska lite. Det är ingenting. Utöver det ska ju då Gene Simmons spela in en film. Och Paul Stanley ska slänga ihop en skiva. Ja, och när man inser då att Vinnie Vincent är ute ur bilden, det har man nog redan insett för länge sedan, så börjar jakten då på en ny gitarrist. Och Paul då, han sonderar väl marknaden en hel del där. Och gitarrbyggaren Grover Jackson rekommenderar Mark då för Paul. Och som sagt, Mark var då vid den här tiden en väldigt, väldigt liksom kompetent gitarrlärare och väldigt aktad så. Men det som var problemet med Mark var att han hade ju ingen som helst turné. Han hade ju ingen turné liksom rutin överhuvudtaget.
Som sen då, om vi pratar om Bruce då, så hade han ju Bruce varit ute massa med Meat Loaf och spelat och så vidare. Och han hade jättemycket rutin på ute på turné och hur man liksom spelar med ett stort band eller stor artist. Och det fanns ju inte hos Mark, så att liksom att Mark liksom blev kontaktad för att gå med i ett jättestort band, det måste ju varit liksom en liksom jättegrej för honom liksom, naturligtvis. Sen är det ju så att om man backar bandet och kollar på Creatures-skivan och Lick It Up-skivan, så när Vinnie Vincent då var med Lick It Up-skivan, så är ju han, alltså det är ju Paul Jean och Vinnie som tillverkar den här skivan musikaliskt. Men då när man går in i det här Malice-året, så finns ju inte någon tredje kraft som det var med Vinny, den här, utan Kiss, Paul Stanley och Gene Simmons, de samarbetar med lite lustrykt folk till höger och vänster, med olika, så att det är snabba korta möten och träffar, och i det här då så är ju Mark St. John också en person som, typ han finns där någonstans liksom sådär, och sen får han ju då ändra sitt namn då, för han heter ju Mark Norton, och det tycker jag alltid varit lite fascinerande att Mark Norton, det väl åkte väl lika bra som Bruce Kulick kan jag tycka, så att han hade väl kunnat haft kvar sitt namn, men han ändrar ju sitt namn till Mark St. John då, för att de tycker väl att det låter bättre. Men det som har slått mig väldigt är liksom typ maj-juni där, hvor jævlig desperat særlig ja. Paul må ha vært. Ja, ja. Det er for det liksom, hvis du ser, når du fikk med Vinny da, de greide jo faen ikke, og de brukte jo i så fall et halvår for å prøve å finne en riktig gitarrist i 1982 uten å greie å finne noen, og endte opp med Vinny, og nå har du ikke engang tiden til å prøve å finne en riktig gitarrist engang, så vi tar han, og så er hovedproblemet med Vinny, ok, personligheten, men de likte, de vil ha en gitarhelt som er sånn 80-talls gitarhelt, men samtidig så er det sånn som når de hadde Vinny, så er det egentlig ikke det de vil ha i det hele tatt heller, så går det å plukke en som er nesten enda verre enn Vinny igjen, som er bare du kan ju tänka dig hur det måste ha varit liksom i Pauls huvud vid den här tiden. Jag menar, Gene, han försvinner bort och spelar in film i Kanada liksom, och Paul måste göra klart Animalize liksom, vi har ingen gitarrist. Hur fan ska vi göra detta liksom? Och de har väl säkert någon deadline på att Animalize ska vara ute över den tiden liksom, och så här. Och det måste ju vara totalt liksom fucked up i huvudet på honom under den här tiden, Paul, att hur ska vi lösa allt detta? Och det som du säger, Nils, att de var nog extremt desperata och tog nog bara den gitarristen de kunde hitta liksom. Ja, men jag tänker ju så här att hela året, det kommande året, är redan uppstakat, alltså i början av 84. Man vet om att det ska komma en LP i september, och att den ska spelas in i maj och juni, och det ska spelas in videos, och det är redan klart att man ska åka till Europa och sen åka till USA. Alltså det kommande året, man vet om att det är mycket som ska hända, och det är många saker som ska betas av, och precis som Nils säger här så har de två tidigare gjort en utdragen process. De vet att det tar tid och engagemang att bjuda in en massa folk och sitta och kallprata och lära känna. Alltså, och när Paul ska göra det själv, eftersom Jean är borta, så finns det ingen på något sätt. Det kommer inte fungera. Alltså det, jag menar, jag kollade faktiskt på Metallicas dokumentärfilm där, när han Robert kommer in och blir en del av Metallica. Alltså, jag menar, för Metallica var det ju, det var viktigt att hitta rätt, men vilket engagemang de lägger på varje person, och till slut så väljer de en kille som berättar att han är beredd att göra det här hårda jobbet, att åka en sunkig turnébuss, men å andra sidan veckan efter så är han med
Ozzy Osbourne och spelar på en stadionspelning, va, och klarar av det, och är en person som tillför Metallica någonting. Så att, men i det här fallet när det gäller Mark St. John, så är jag övertygad om att Paul Stanley och Gene Simmons har bestämt sig, ja, men vi kan skriva hans story och skicka ut den till alla medier, och så berättar vi vilken gitarrgud han är och hur mycket han har lyft oss som band. Och problemet är ju att det kommer ju antagligen ut för de var färdiga att spela en skiva i det hela. Det är sånt som den där artikeln som är ju var ju okej, okay, som hvor du har den där Gene Simmons stand-in, ja, där så bara. Och där poängen där är det ju säkert inte färdigt med att spela en skiva sånt där. Det här är ju ett exklusivt okej reportage från sommaren 84 när de spelar in Animal Eyes då. Mm. Då står det faktiskt nu med facit i hand, så är det ju en sensationell cool. Det är en sensationell. Och det står till och med att de är först i världen med att presentera Kiss nya medlem. Mm. Och det står faktiskt här när man läser lite noga, vilket jag inte har gjort ordentligt, att han blev fullvärdig medlem 2 april. Och det låter ju väldigt osannolikt. Men det står det här att han blev. Det låter låter inte rimligt. Det gör inte det. När var turnén färdig igen? 17 mars. I två veckor efter. Ja. Sen vet man ju inte hur tidigt de började söka efter Mark. Det vet man inte. Men det står det att han blev fullvärdig medlem 2 april. Blev han i bandet då. Mm. Och sen var ju då okej då, som vi sa vid den här tiden. Var ju, skrev ju extremt mycket om Kiss. Så de var ju redan på hugget här och gjorde liksom en sidobild eller en A4-bild på Mark då. Mm. Som från det här tillfället då. Så att de var ju väldigt Vad jag gjorde med den okej-tidningen, jag klippte ut den och satte upp Mark på väggen, och det tror jag många gjorde. Det är absolut. Nog många som ler nu. Shit, det gjorde jag också. För att vi får inte heller glömma av att okej berättade för oss där, för oss barn, att Vinne var skit och Mark var bra. Nya nu. Ja. Och man gjorde även lite längre fram under tiden som Mark var med som man fick han ju faktiskt en A4-sida till i tidningen. Så det finns två sådana A4-sidor då med Mark då. Men jag husker jävligt gott när den reportagen kom. Och det är så särskilt det där i bilden av allesammans, så såg du Mark så att han passar inte in i det hela tatt. Han ser ut som sån lite lycketroll. Ja. Du vet de där små plasttrollen med sån hår. Jag vet vad du menar. Ja, men jag är övertygad om att Paul och Gene tänkte här att men vi kör bara han här och vi ska forma han. Bara han är tillräckligt smart och fattar vad sin roll är och sin plats är. Och den här gången ska vi ta en som inte har, alltså som Vinnie Vincent kan ju faktiskt tycka att han ska få ta plats och ha åsikter, eftersom han är en sån del av exempelvis Lick It Up-skivan. Men för Paul och Gene så passar det ju bra att bara ha någon som gör som de säger. Så, för de har nog kommit fram till att det är den bästa vägen framåt då. Men Mark var väl inte heller tillräckligt smart för att förstå det här konceptet. Eller så har ingen berättat det för honom. Och jag är garanterat att de allerede under inspelningen av skiva fant ut att han passar inte in i detta banner i det hela tatt. Och det var allerede när Bruce var och la på skiva där fick han besked om att inte klippa håret och ta barten. Nej, det var säkert så, för jag menar, Bruce fanns ju där liksom och sådär, och det blev säkert ganska tydligt att de ställde liksom Bruce och Mark mot varandra där när Gene och Paul säkert diskuterade. Och då tror jag det var ganska uppenbart att de kände efter ett tag att fan, Bruce passar ju mycket bättre här än vad Mark gör. Ja. Och sen gör man ju då Heaven on Fire-videon spelar man ju in då, och det har ju inte jag fått reda på exakt när den är inspelad, men jag kan tänka mig att det kan vara augusti. Någonstans att de spelar in Heaven's on Fire-videon. Hur, så och det är väl egentligen det största då
avtrycket som Mark har lämnat, om vi ska liksom nämna någonting sådär. Det kanske är för tidigt i det här programmet att prata om det än, men det var ju just Heavens on Fire-videon, för den har ju sen efter det synts i väldigt mycket sammanhang, och den finns ju där liksom, och det är ju Mark med då, som liksom den nya gitarristen i Kiss då. Ja, men jag tycker det är jätteintressant det här, innan vi går vidare med Heavens on Fire och hela den här biten. Det är ju att Kiss, Bruce Kulick har ju, vet du, sökt jobbet innan då, men de har inte tyckt att han haft den utstrålningen, och då två tidigare den gitarrguden Eddie Van Halen killen här, så att de har inte tänkt att Bruce skulle kunna vara den, för att de ser att han är en väldigt ödmjuk, och ja, han är ingen rockstjärna om man nu säger så, utan han är en sån han sticker inte ut, gör han inte. Nej, han är en sån i bakgrunden, han är ingen Ace Frehley, va, så som man direkt bara wow vilken stjärna, utan men det är väl klart att Mark St. John och Bruce Kulick, då det jämnar ut ganska mycket om man säger så, och i slutändan så kommer de ju ändå på att shit, vi ska turnera rätt mycket. Bruce Kulick har ju gjort detta. Han har ju varit och spelat, han har ju spelat på arenor med Meatloaf och sådär, och ja, inte bara suttit i en källarstudio och så. Inte bara det då, tänk hvor jævlig mye mer studieerfaring Bruce hadde fra spille inn skiver i forhold til Mark hadde. Det er sånn, ja, her... mye mer. Og det tror jeg blir liksom, som vi sier, at det blir tydeligere også under sommeren her. Jo lengre de holder på med Animal Eyes, så blir det tydeligere at Mark har ikke den erfarenheten som krävs for å bli gitarrist i et sånt stort band som Kiss er. Jag tror att de är lite naiva i början, och som vi sa, de är desperata i början. Men allt eftersom tiden går så tror jag de förstår det mer och mer, att Mark är inte tillräckligt erfaren kille helt enkelt. Så att det... Men alltså, sen är det så här med Kiss att, jag menar, de har ju lärt sig väldigt mycket saker under tiden. Jag menar, på 70-talet så lärde de sig av folk runt omkring, men även 1984... Trots att de har varit 10 år så kan de inte allt. De gör felbeslut. Och i det här fallet, nu när vi kan titta i backspegeln, så är det ju, det är ju rätt patetiskt beslut att man väljer en Mark St. John-kille. Om vi gör den här kopplingen till Metallica som vi pratade innan. Alltså, vi måste ju veta att den här personen kan leverera. Men sen är det ju också det här som jag tror också är en viktig. Får ju tänka att Paul och Gino, de har åkt runt i 10 år, och då ska du ha med en person, alltså när du har hållit på 10 år och gjort ett varumärke och varit framgångsrik, alltså du kan ju inte åka runt med ett pucko, alltså det måste ju vara en Nej. Som passar in och är trevlig och ger dem energi, alltså positiv energi. Men nu ska det också sägas att detta har vi kunnat ordentligt belägg för då, men det er jo også historier fra den perioden at de antageligvis finner ut at Mark er glad å putte hvitt pulver opp i nesa også, sant det? Og hvis det kommer fram for Paul og Gene, så er det plutselig litt sånn Peter Ace i bakhodet, og sånn skal vi dra rundt med en fyr som ikke vi kan stole på heller. For det har jo vært veldig mye teorier om det, at det her då med det handproblemet, och det var writer-syndrom, och det var att det egentligen bara jävla bullshit, att det liksom handlade om att Mark var lite för glad i att ta droger, och att det var det som liksom gjorde att han, att liksom det blev, han liksom fick inte framförallt att följa med på Europaturnén. För Kiss kan ju inte dra bilolycka kortet. Det har man ju redan gjort med en gitarrist. Man kan ju inte ha anställt en ny gitarrist som också råkar ut för bilolycka till höger och vänster och sådär. Och de riktiga problemen börjar ju komma där när man börjar repetera då i SIR Studios. Jag tror sent augusti, tidigt september. Då börjar man inse det med Mark, att han har ju också svårt att spela samma grej 2 gånger.
Det låter ju kanske lite, jag är ingen gitarrist, men det låter lite kul när man läser det liksom, att vad fan, hur svårt kan det vara att spela samma grej två gånger? Men jag tror att Mark var en väldigt så här, improvisationsmusiker, och han hade nog liksom svårt det, att någon sa till honom att nu spelar du den här låten så här, och så kör vi den här låten 20 gånger, och det är så här den låten ska vara liksom. Men sen har jag har ytterligare ett inspel i det här kring allt storyn om Mark St. John. Det är också så här att någonstans så tror jag han är evigt tacksam för att han fick chansen och hela den här biten. Men sen behöver ju också Kiss en story varför han inte är kvar, varför det inte fungerar. Och vi kan ju aldrig veta det här, det som har kommit fram, allt med de här småbråken som har varit redan början i studion och hela den biten. Alltså vi vet ju inte om det är så hela vägen att en ny kille kommer in och kaxar upp sig, eller om det är någonting som är inte fabricerat men lite överdrivet, att Eric Carr ska säga ja, men han sa det till mig, och Paul säger samma saker, för att någonstans så måste man ju ha anledningar, och man måste ju säga någonting till media om någon frågar. Man kan ju inte bara säga nej, utan, och de vill inte prata om droger eller såna här saker, utan så att vi vet. Man måste ha något trovärdigt att komma med liksom. Ja, men exakt. Så att vi kan ju inte riktigt veta exakt, för någonstans så köper vi ändå allas historier som berättas här med att han ska ha sagt till Eric Carr under inspelningen att ja, men så kan du inte spela och sånt där. Det kan säkert ha varit så, men vi vet inte såklart. Nej. Och vem är inte superkorkad? Jag menar, hade jag blivit inkastad i Kiss som 28-åring, för det var ju det han var då. Och det är väl klart att man har varit jättekorkad på jättemånga saker, för det är så mycket man inte kan och hur allt fungerar och sådär, så att ja. Och sen i alla fall då, så är det ju intressant att då tar man ju in Bruce då, som helt enkelt får ta Marks plats, för att man har ju en Europaturné man ska göra. Så han är ju med ganska kort tid tror jag och repar med Kiss, men ändå lyckas de ju och liksom få till allting då inför Europaturnén. Men det då må ha varit klart nog så tidigt, för jag husker den där artikeln som kom i Kerrang. Så den var ute uker, den notisen var ute uker för turnén begynte. Så, ja, men jag läste någonting om att redan 6 veckor innan eller någonting var någonting. Ja, så jag visste länge för de spilte här i Norge att Bruce kom till att vara med istället för Mark. För det bara, okay, det visste du. Ja, för det. Okay. Det blackjack-bildet av Bruce med barten och sånt, som var sån där, han har bart. Ja, okej. Okay. För det är också det att all turné-merch hade ju Mark på bilderna, och jag menar, det här turnéprogrammet, om vi ska prata om grejer som han har efterlämnat sig då, Mark, så är det också det här turnéprogrammet liksom, det är han ju med. Och den här bilden är klassisk, för den här fotosession fanns ju som stor affisch. Som jag säkert tror att alla vi, i alla fall jag och Magnus, har haft den på väggen. Absolut. Och det är väl egentligen, tror jag, att de gjorde ju då Animalize fotosession då i samband med skivan då. De bilderna som är på innekonvolutet och det som är på baksidan av skivan. Sen gjorde man den här fotosession, och sen gjorde man även en tredje fotosession som är uppslaget i den här, som ser ut så här. Jag vet inte hur mycket man kan se sen när vi klipper ihop det här. Men det är ju då Mark på sig den här västen, som även var med på en okej A4-sida. Så jag tror att det är de tre fotosessionerna som Mark gör med Kiss. Jag kan ha fel, det kan finnas någon fotosession till. Ja, men de gör ju lite runt inspelningen av Animalize-videon också, finns det ju lite. Hems of Fire-videon, ja precis. Ja, inte det, kanske sådana fotosessioner, men de gör ju väldigt mycket poseringsbilder då. Ja, det finns ju sådana fejkade live-bilder, om man säger så. Vi ser det i det här turnéprogrammet, att det finns sådana bilder som det ser ut som att de spelar live, men det är ju liksom i inspelningen av videon då. Men det händer ju ganska mycket med Kiss-looken
från Licket Up till Anomalize här, de ser ändå ganska, jag menar, de här som du visar upp där, Kiss ser ju ganska bra ut där. Alltså de ser ju, de är väldigt upp. Alltså 90, eller 83 där, så är de fulsminkade, om man nu ska säga så. Mm. Och här är de ju... Ja, men här tycker jag att det här ser de ju rätt coola ut. Jo, men, säga, på men de, jag menar, Paul och Gino och de här, de har ju mycket krämer i ansiktet här. Men här är ju någon som har gjort dem till... Men jag syns allt är relativt där. Det är sådana... Visst du sammanligner det bildet, Gene ser jo helt lost ut på det bildet der. Han ser ut som en eller annen sånn der charmeur. Han er mer lost der enn på Licket Up, altså. Tykker du det? Ja, i så fall på det bildet der. Han ser, det holder ikke jeg med. Kanskje, er han så lost? Ja, han ser, det der er ikke Gene. Det der er bare... Pretty boy, altså. Det har ingenting med Gene å gjøre i det hele tatt. Men hvis du sammenligner en fotosession, det er sånn der, en ting er hvordan de ser ut live. Hvis du tar bildet på coveret av Licket Up, så ser de faen meg kulere på coveret av Licket Up enn det de gjør på det bildet der. Ja, jævlig mye kulere. Ja, men Jim Simmons ser jo ganska bra ut på Licket Up-omslaget. Det har du rätt i. Men sen har vi glömt den här ikoniska bilden också. Animalize-bilden på killarna där. Som, det är klipp och lim-bilden. Ja, det är väldigt mycket så. Så det är ju... Visst du? Precis. Där finns den. Precis. Men det är en rolig detalj här med... Nu får jag ta fram... kolla här är min skit. Mm. Det är ju det att det går ju starka rykten att Mark har samma hår som Vinnie Vincent har på Licket. Så det är ju kopplingen mellan Licket Up och Animalize. Det är att här finns peruken. Nej, jag har inte min samling. Ja, men det är bara postar av den lite och så drar på den. Så Det är ju faktiskt ganska fantastiskt att vi 40 år senare kan prata om det och kanske till och med... Är du gitarrist i Kiss så måste du ha den här peruken på dig. Men det är ju lite sån här... Ja, men det kan ju hända att hvis han så lik ut... Jag vet inte om han har peruk på de bilderna för okej. Nej, men de som du hade uppe där... om vi tar den studio när de är i studion... Jag vet inte riktigt. När de är i studion så tror jag att han har... Det ser inte så perukaktigt ut. Det kan du gå och tända en peruk det, ja. Ja, det kanske, kan det vara. Kanske. Ja, det kan det vara. Men för att hans hår såg ju lite märkligt ut även året efter han var med Kiss. Ja, det blev värre och värre på 80-talet. Ja, men vi har ju pratat det här innan att okej, chansade lite och sånt där. De skrev ju då att Mark St. John var med på premiären i Brighton och sånt här på grund av deras deadline. De chansade medans Kerrang då som kom ut en gång i veckan, de kunde ju, det var ju mer snabba, alltså de snabba kunde nyheter, då, snabba för att nyheter då. På ett helt annat sätt medans okej, kanske har upp mot en månad pressläggning då från att de skriver sista ordet till så att den skickas till tryckeriet och den ska komma ut i butik. Men jag tror inte Kerrang kom ut så ofta som en gång i UK i 84 alltså. Nej, det gjorde han. Det tror jag var se 85-86 det började att komma ut sådana. Men sen drar man ju då i alla fall iväg på Europaturnén då med Bruce och allting. Och då måste det ha varit ett väldigt konstigt band som kom hem därifrån. För att då kände man ju ändå att, ja men vad fan, det är ju Bruce som ska vara med i bandet. Nu måste man ju hitta på en bra anledning till att bli av med Mark. Så känns det för. Men samtidigt så stod ju Mark på något på pappret. Så stod ju Mark först i kön. För att Bruce var ju bara en ersättare för Mark egentligen. Om man inte hade någon inside info från Kiss utan bara läste vad som stod i tidningarna.
Så att här blev man liksom, det var väl ganska uppenbart för Kiss att nu har vi gjort en hel Europa-turné. Det har ju funkat hur bra som helst. Mm. Bruce, han spelar vad vi vill att han ska spela. Det funkar bra på scenen, det funkar bra liksom vid sidan om scenen. Liksom allting funkar bra med Bruce. Hur ska vi liksom avsluta det här med Mark på ett snyggt sätt? Ja, men, det måste ju nästan ha varit så. Jag tror nästan inte det har varit sån heller. Jag tror nödvändigtvis inte det har vart det att du tänker på hur mycket spridning det fick att Mark hade spelat ett par konserter. Det hade den gången så hade det väldigt liten betydning, alltså det är nästan ingen som hörte om att Mark hade spelat. Så jag tror i realiteten det är mer sån där låt testa han ut ett par konserter, kanske vi tar fel. Att visst det låter skitbra med Mark så kan vi pröva att ha en vidare i bandet, men jag tror jag tror Bruce var 99% säker på att han kommer att få lov att vara med i bandet framöver. Ja, men det känns ju så. Jag vill ändå komma med en hyfsad kvalificerad killgissning. Så här, jag menar, nu sitter vi tre kissgenier här och spekulerar om olika saker, men jag vill på något sätt ändå gå tillbaka lite och tänka lite strategiskt och företagsmässigt. Så är min tanke ändå att de har en massa olika datum och nya deadlines som på något sätt påverkar att de måste ta beslut. Alltså, man har gjort Animal Eyes-skivan, man har gjort Heavens on Fire-låten och videon och det går ganska bra och sådär, men och man kommer undan med att det är en ersättare för en okänd ny gitarrist som kör, alltså det spelar inte så stor roll för turnerandet vem som är gitarristen i Kiss. Det är ganska ointressant när det ändå inte är Ace Frehley och nya Kiss. Publiken skriker inte efter Ace precis på en Malaysia-turné så, utan man har accepterat nya Kiss utan smink. Och vad jag vill komma till är då att det som ställer till för Kiss då för framtiden, det är att ett, man har kommit överens med MTV att man ska spela in en lång konsertsvideo. Och då kan man inte ha en stand-in för en okänd gitarrist. Alltså man kan inte ha en spökgitarrist på en 90-talet. Ja, det är helt sant. Ja. Och att man också behöver spela in en ny video till en ny låt till uppföljaren till Heavens on Fire. Så att där tror jag, om man inte hade haft de här Dells Langsen, så tror jag man hade kunnat förhala det här nästan hela turnén faktiskt och ta ett beslut. Men å andra sidan så tror jag också att det är lite som Nils säger att vi måste ändå testa den här killen, även om att vi nu i efterhand kan konstatera att han är ju kastad ut på rälsen bara. Alltså det går ju inte att lyckas. Alltså Paul och Gene hade ju aldrig lyckats få gigget i Kiss om de skulle hoppa in 10 år in i ett världsbandskarriär. Nej, men så är det ju liksom. Och där ändrar vi upp med den där sista soundboarden vi har, den vi fick. Ja, och det är ju egentligen anledningen till att vi pratar om det med Mark nu då. Det är just att den här soundboarden har kommit ut. Och den är ju från, kan du uttala vad stället heter där den är inspelad? Nils. Jag har lite svårt för det. Poughkeepsie heter det, va? Poughkeepsie. Ska vi säga det 5 gånger? Det är Mid-Houston Civic Arena. 28 november 1984. Precis. Och det är alltså, då ett helvetes mas av en konsert. Ja. Det är bara att slå fast att han passar inte in i bandet i det hela tatt. Han var... enkelte klager på att Vinnie Vincent inte gjorde så jävligt bra på begynnelsen av Creatures of Night-turnén. Ja, detta syns jag faktiskt var värre, altså, men det har lite med att hela bandet føles ut som de har en 2-timers konsert de ska spela, men hvis vi
Hvis vi spiller litt fort, så kan vi gå hjem etter en time og kvarter. Ja, altså både jeg og Magnus har jo, som vi har pratet tidligere om, vi har jo liksom knarkat den her Detroit 84-videoen gjennom åren. Og vi har jo sett den så mye, så det er liksom, det er sjukt det der liksom. Ja. Och jag gillar ju ändå det här snabba Kiss, men när man lyssnar på den här soundboarden så går det ju liksom snabbare än någonsin gör det. Och sen är det ett jävligt konstigt liksom, Mark har ett jävligt konstigt ljud på sin gitarr tycker jag. Jag har ju lyssnat igenom den några gånger och det är liksom, jag vet inte, och det är ju väldigt mycket plonkande på basen. Det är ett väldigt konstigt basljud också på den här inspelningen. Så att det är liksom, jag vet inte, det är liksom lite... Det är ett väldigt konstigt sound liksom på den här konserten, ja, tycker jag. Ja, och Mark han lägger ju huvudet i plektrumet på gitarren några gånger. Man hör ju det att han inte är så erfaren typ. Nej. för att rutinerade scenartister, de vet att när de ska hålla sig borta, ja, från, man kan inte stå plinga på något när man är nervös eller något, utan man får... Men vi må jo også huske at dette er en referansetape som ble tatt opp for at de skulle høre på det selv. Det var aldri noen den gang som tenkte på at dette skal utgis. Så, nei, det var jo tanken at man skulle slippe det. Jeg skal si, selv om jeg synes det er et helvete, jeg synes det er jævlig, jævlig kult at vi har fått dette som et dokument fra den tiden. Altså. Absolutt. Det synes jeg. Det, så jeg klager ikke på utgivelsen i det hele tatt. Det er bare... Nej, ja, det alltså, man trodde inte att Kiss skulle kunna överraska, men det gjorde de faktiskt med det här, för det var väldigt, ja, det var ju väldigt bjussigt, om man nu får säga det på svenska. Ja, för de är inte så duktiga på att lyfta fram den osminkade eran direkt, alltså den, de hoppar ju gärna över den när de pratar om Kiss ja, historia. Ja, och det, jag menar, jag är övertygad om att det finns fantastiska kvällar på Animalize-turnén och med Bruce Kulick som man skulle kunna köra då. Men det hade inte varit så spännande då, efter när du har den fantastiska videon som du har där med, da, den blir heller komma som en egen utgivelse, visst de får, ja, för lyden må de ha rättighet till. Alltså jag skönner inte varför de inte kan köra ljudupptag av den alltså. Nej, precis. Ja. Vad vet du, nu när vi då ska gå igenom lite med ännu mer med detaljer med Mark St. John, så vill jag då återkoppla till en intervju jag gjorde för 5 år sedan med David Snowden, han som startade Kiss Force, alltså den första fanklubben i USA sen de la ner den här Kiss Army. Och det gjorde han ju tillsammans med Keith som sedan 2006 jobbar åt Kiss. Så det var de två unga killarna som startade den här fanklubben. Och David då, som jag har sett till att den artikeln har blivit publicerad i Destroyer-tidningen. Han var ju med när allt drog igång, och han var ju med på den här första spelningen i Baltimore då när Mark kommer in efter 5 låtar, eller nej, han gör 5 låtar, och det är ungefär efter det är väl runt Under the Gun eller något sånt där, och så gör han 5 låtar, men det som är intressant här är att David, han är ju med backstage också. Mm. Och när Mark då får chansen i Kiss, så är man 10 konserter in på turnén. Och David, han har ju sett Kiss 3 gånger innan, och i Baltimore så tror jag det är andra gången som han har backstage pass och sånt där. Så han träffar ju de här medlemmarna lite, och det som är roligt är ju det att han frågar varje kväll om Mark kommer spela, och den här kvällen så säger de ja, han kanske kommer spela, och det är ju spännande. Men vad som också är lite charmigt och roligt är ju att han berättar ju att han pratar en hel del med Bruce, och både Keith och David berättar ju att de gillar Bruce och de vill ju hålla kontakt med han efter han är klar med det här Kiss-projektet, så att de pratar om det, att ja, men vi måste hålla kontakten efter
Så, för att de menar ju på att alla som någon gång har jobbat med Kiss är ju intressanta och sånt här. Så att det är jäkligt häftigt då. Sen är den häftig, den bilden när han står ihop med, du får visa den när han står ihop med Bruce och Mark där. Den är ju skithäftig, den bilden. Det är ju liksom... Ska vi se. Nej, det är Eric och... Ja, Eric och Mark är det, just ja, nu. Precis. När han står, den är skithäftig, den bilden liksom. Ja. Och det som han också berättar i den här intervjun, som också är lite häftigt, det är ju att när väl då Kiss går upp på scen, Så han berättade ju också att det är ungefär 8 månader innan så var de på Lickitapp-turnén i hans hemstad eller hemområde, och nu 8 månader senare så är de på Animalize-turnén, och han var ju uppe hela natten för att köa för biljetter, och han var ensam att göra det. Tydligen hade det varit en konsert på den arenan kvällen innan, så han var ju där under konsern, och när alla gick hem så stod han vid luckan och som han beskrev så kom den andra personen, kom 4 på morgonen, men då hade han ju stått där hela natten. Så vad han fick som är häftigt och som har gjort att för han tog också den här unika bilden när de är 5 stycken på scen. Mm. Tacka publiken. Ja. Men han fick ju alltså plats 1 på rad 1, så han fick ju mitten i stort sett, alltså bästa platsen i arenan. Mm. Och vad han då beskriver är ju att han känner en väldigt besvikelse när Kiss startar, och det är Bruce Kulick, för det var ju Mark han ville se. Och han beskriver också den här situationen då när, om det är Under the Gun, jo men det är det, den låten ska dra igång. Då ser han då, jag menar, tänk själv, vi alla har ju stått längst fram, då ser man ju rätt mycket, man kan ju se från sidan och sånt, hur han ser hur Mark börjar gå in på scen och en del av det här då, och Bruce försvinner då. Och då tar han ju fram sin pocketkamera och knäpper några bilder då, som finns ute på nätet och sånt då. Och, det är ju ett fantastiskt tidsdokument liksom. Ja. Ja, men idag så hade ju folk stått med sina mobiltelefoner och tagit 1000 bilder ungefär hela tiden, men så var det ju inte på den tiden. Så att han stod där med en kamera, det är jätteviktigt liksom. Hans analys av det hela, varför Mark kom in mitt i konserten, det var ju att då har alla pressfotografer fått göra sitt och lämnat arenan. Och då slänger vi in han mitten av konserten där det inte finns någon media på plats. Så det är ju därför det inte finns så mycket bilder. Hade han varit med från början så hade det antagligen funnits fler bilder. Sen har han gjorde han ju 2 konserter till. Men samma David berättade ju också i slutet då när helt plötsligt Mark och Bruce och alla, ja, när de är 5 stycken. Så han hinner ju ta fram kameran och ta en bild, och det är den enda bilden som existerar på när Kiss är 5 medlemmar då. Och det är väldigt kul att ta del av han Davids tankar och vad han kommer ihåg från den här historiska kvällen. Han berättar ju lite här att han tycker att det är väldigt märkligt efter I Still Love You när Mark då försvinner igen då och Bruce kommer in. Att det är lite förvirrat som åskådare och publik att uppleva den här då. Men här läser jag lite. Han tyckte att Mark inte passade in. Han tyckte att han inte var synkad alls med de andra i banden. Att det var väldigt annorlunda. Och han beskriver ju det här med att han verkar försöka göra alla tricks på en gång, alltså allt det här med att spela med tänderna och spela bakom ryggen, ligga ner, ha gitarr, ja, göra alla de här fräcka grejerna på en gång då. Ja, det verkar väl som att han spelar över ganska mycket, gjorde han inte det liksom, att han... Men du ska inte se bort från hur lite det fungerade visuellt heller, alltså, för jag tror i det ögonblicket de fick anbefalt han, så, och han kom, så tror jag inte de var klar över att han spelade som en jazzgitarrist, akkurat som John Five i Motley Crue nu. Du har en gitarrist som har gitarren här uppe som ser
Det ser så jævlig lite rock'n'roll. Det samme som jeg synes med Motley Crue i dag. Det ser helt dust ut. Det er sånn der, i så band som Kiss eller Motley Crue, liksom, så er du nødt til å ha en gitarrist som har gitaren litt nede, som ser litt rock'n'roll ut, eller så ser det bare ut som sånn der flinkespann. Du kan, hadde det vært Dream Theater, så greit, da kunne du hatt en gitarrist som spiller sånn. Nej, men jag tycker du har jättebra synpunkt där, för att jag tror nog vi många som har tänkt det när vi pratar Motley, att ja, men det är en lösning med John Five här. Ja, men det är, ja, kör hårt. Och så har man sett något klipp och så tänker man bara, fasiken, det är bara jag som tycker att det ser otroligt, alltså det ser 100 gånger sämre ut än vad man trodde att det skulle vara. Just för det här. För att, jo, men vad han också säger här, David här, det är ju att han upptäcker också att Paul och Gene väldigt mycket under de här låtarna står och sneglar på Mark, medan det gjorde de inte på Bruce då, vilket är naturligt. Det är väl klart att Paul och Gene är jättenyfikna vad Mark sysslar med då. Nej, men det och sen... Sen berättar han också, eftersom de har den här fanklubben då, så gör han ju faktiskt ett par intervjuer med Mark efter han har lämnat Kiss. Vi ska fortsätta prata om Mark i Kiss lite till, men han berättar bland annat att han är väldigt mån om att visa upp ett intyg som han vill skicka till Dave. Alltså Mark vill skicka det här intyget till den här Kiss Army-killen då, som är 19-20 år vid den här tiden, som visar upp att han är friskförklarad från sina handproblem då, så att de har i alla fall fått fram något form av dokument, men det är väl antagligen för att han ska ha grönt ljus för att kunna fortsätta sin nystartade karriär som gitarrgud, för det var ändå det som han var tvungen att bli sen efter de här månaderna med Kiss. Men, ja, så är det. Ja, men i alla fall, han gör ju 2,5 konsert med Kiss. Och det finns ju inte så mycket, det finns ju inte så mycket videomaterial. Det finns ju nästan ingenting förutom Heavens on Fire-videon. Men när Kiss Ollie släpptes för väldigt massa år sedan, så dök det faktiskt upp en kort intervjusnutt med Gene och Mark ifrån, jag tror, australiensisk tv. Det låter jättekonstigt för den här tiden, men jag tror det är därifrån. När de bara säger, jag bara kom på det nu, när de säger då att Mark är ny gitarrist i Kiss och allting sånt. Och de säger väl inte så mycket vettiga grejer i det här klippet egentligen. Men det finns i alla fall på YouTube, om det är så att ni av någon anledning inte har sett det. Men ja, det är väl lite oklart när det kan vara inspelat, men kanske i augusti eller någonting. Jag vet inte, jag bara kom på det nu att det är från den tiden. Det är någon japanska klipp också. Det kanske finns också. Mm. Ja, det finns. De satt nog säkert i samma studio i New York och gjorde lite PR-aktiga klipp sådär, till Australien, Japan, säkert mot Europa eller annat sånt här. Men det är synd att de inte hamnar i någon MTV-studio eller någonting med någon form av intervju och så. Men det var en väldigt, väldigt speciell tid här. Och han gör ju då 2,5 konserter. Och utöver den här första halva konsern som han gör, så gör han ju de här två följande. Och ska vi se den här soundboarden, är det sista, är det, vilken konsert är det i ordningen här nu som soundboarden är? Femte, är det den sista eller är det den första hela han gör? Det är väl den första. Oh, ja, du tänker på konserten? Ja. Ja. Det är jag inte säker på. Väl... Nej, det har jag inte kollat faktiskt. Vad sexig du är i dina kalsonger, Magnus. Magnus var den första som, nu är du ordentligt lättklädd på den. Ja, det är det verkligen. Ja, det tackar vi för. Ska vi se, Binghamton är 29 november. Och, ja, detta är 28. Ja, så det, då är ju den här...
Ja, men det är klart att det är ju den första hela koncern som vet du, det Mark St. John gör då. Och ja, det är antagligen en ganska nervös 28-åring som står där. Vi vet ju inte om han vet om att han är på väg bort. Eller, ja, Paul Eugene vet du säkert och Eric Carr kanske också, men det måste vara en väldigt konstig känsla när de går upp och kör där i alla fall. Mm. Och sen blir väl Bruce en medlem då. Är det dagen innan Detroit-spelningen eller samma dag som Detroit-spelningen? Jag kommer inte ihåg vilket riktigt det är, men det är kring Detroit-spelningen. Så i alla fall blir han en fast medlem helt enkelt, Bruce. Så att det var väl en ganska bra julklapp som han fick det året, om man säger så. Ja, men 2 december så gör de ju sin första spelning utan Mark. Och då har ju egentligen han åkt hem. Alltså, jag menar, han har fått bussbiljett hem kan man ju säga då. Men, men jag kommer ihåg på 80-talet när jag började samla på bootlegs och live tapes och sånt där. Och man märkte då när Vinnie Vincent-koncernen dök upp och så, då kände man ju av det här nya Kiss, lite annat sound. Och min tanke är ju ändå att Paul Eugene ville ha det här nya soundet som Vinnie Vincent presterade. Att göra det inte, att inte låta som Ace Frehley utan ha en ny modernare touch eller annorlunda touch. Och det känns väl, jag vet inte riktigt hur vi ska analysera Marks insats, alltså sound var... Ja, det är en väldigt bra fråga, alltså det är en sån kort period, alltså det är liksom där det har varit. Det hade varit skillnad att säga om det hade varit tvärtom, att Mark hade kanske varit med på hela Europaturnén och han hade fixat det. Och sen efter Europaturnén så hade de tagit beslutet att fan, det här funkar ju inte, vi får ta in en annan gitarrist. Liksom. Då hade det funnits mycket mer referenspunkten när det gäller Mark. Jag menar, nu med den här soundboarden så är det ju egentligen första gången som man riktigt kan analysera det här med Marks livespelande. Även om man har haft de här tejperna tidigare så har det varit så jävla dåligt ljud på dem mycket så att man har inte riktigt kunnat... Man har inte riktigt kunnat liksom analysera det så. Men jag vet inte, jag tycker det är svårt. Eller vad säger ni? Ja, men det jag tycker är det häftiga med den här konserten, det är att det kan ju inte bli som The Daisy 1973 eller något sånt här. Men det är ändå, det är så spännande att höra någons första konsert. Alltså, jag menar, hade vi haft Eric Carrs första Palladium i soundboardskvalitet, så hade den också varit väldigt spännande att lyssna på om och om igen för att det är på något sätt något nytt även för de andra medlemmarna. Och det är samma sak här med Mark, alltså man vet, alltså det är en unik konsert. Jag menar, Kiss gör hundratals konserter, men den första med Mark är ju speciell, precis som första med Bruce var. Jag menar, är det någon konsert jag hade velat ha på soundboard så hade det ju varit den första Animalize. Om det hade varit någon annan från Animalize-turnén så hade det ju varit den första, dels då för alla låtar de spelade från Animalize. Men jag tycker att det är jäkligt spännande att höra och man förstår ju med bandet hur de tar sig igenom varje låt. Alltså varje låt blir ju en utmaning för dem. Alltså War Machine, alla låtar blir en utmaning. För att det är på något sätt han på scen, gitarristens första framträdande. Och ja, det är väl, det skaver väl lite här och där. Och Creatures of the Night som kom ut först, som jag lyssnar på mest. Den är intressant att höra med Mark. Ja, men det är liksom väldigt intressanta versioner av låtarna. Det får man ju säga. Liksom, det låter väldigt annorlunda. Det är ganska tydligt när man lyssnar på det att det är inte Bruce som spelar. Liksom, utan det är väldigt tydligt att det är liksom en annan gitarrist. Och ja, men så är det ju liksom. Ja, du hör ju även på körerna och sånt. För det är väl Mark med och körar också i låtarna. Så det, även där blir ju ett annat sound så, i vissa
framförallt, jag vet inte om det är Fit Like a Glove, då när Paul inte är med så mycket i den låten, så blir det extra tydligt, men tänker jag. Men totalt sett så kan man bara sammanfatta att det fungerar inte speciellt bra. Alltså. Nej, det var ju ett bra val att välja Bruce istället för Mark, så är det ju liksom. Och de vill ju liksom, de var ju tvungna att ha någonting som fungerade, och det gjorde det ju inte med Mark, så att det var ju ganska, ganska uppenbart att det inte gjorde det liksom. Och jag tänker också sånt, så jag husker när ett par år efterpå när denna kom. Jag husker jag spelade, är det 86 eller? Ja, jag spelade bara igenom den här när den kom. Och det, jag tror jag kan max ha hört den här 10 gånger sedan den kom. Och varje gång jag hör den så tänkte jag, åh fy fan, jag är glad att han fortsatte Kiss. För mig är detta, jag syns detta är en helt meningslös skiva. Jag syns den Rock Warriors är grej nog. Men för det första så är det skitdålig ljud på någon. Så det är... Ja, och sen letar ju då, om vi pratar okej igen, så letar ju 85 någon gång, så letar de ju upp Mark här och gör liksom ett litet reportage, så att vad gör Mark St. John nu liksom? Ja. Och de intervjuar honom, och han håller på med demos och grejer och allt möjligt då, så att de letar ju upp honom. Där, men det är jävligt, jag syns det är jävligt kul på skivan när de kom, när det står Mark St. John X Kiss. Och David Donato, ex Black Sabbath. Jag menar, David Donato var med i Black Sabbath kortare än det Mark St. John var med i Kiss. Så det är sån där, här har du kör på vad du har varit med. Så en fick vara med en månad och en andra fick vara med ett par timmar. Ja. Jo, men det var, man kör på det man tror i framgångskonceptet. Mm. Ja. Och sen kom i alla fall då med den här White Tiger-plattan, och kom ut 1986. Mm. Men redan då 1988, när man håller på med demos då för andra skivan, så splittras ju bandet. Och i White Tiger så var ju även Marks bror var ju med där också, Michael Norton. Han spelade bas i bandet också. Men det var vidare med fram till The Keep, hvor Peter Criss var med. Ja, för 1988 så... Ja, vad du tänkt säga, Magnus? Nej, men jag tänkte bara göra ett roligt inlägg. Världen var kanske inte mogen för två ex-gitarrister från Kiss som bara hade varit med ett väldigt kort tid. Jag menar, först Vinnie Vincent, Invasion, och nu Mark. Och sen då en Ace då som också... Mm. Ja, så att det... Ja. Nej, sen hittar jag något roligt där som jag tror att jag har koll på tidigare, men som jag helt har glömt av. 1988 då, efter att de har splittrat då White Tiger, så 1988 då så börjar ju Mark St. John och arbeta med David Hasselhoff. Och Mark St. John är med i videon Is Everyone Happy? Och den finns på YouTube, och den är så jävla dålig, den videon alltså. Jag vet att jag har sett den för jättelänge sedan, men jag såg den här om dagen. Och det finns inga, i den här videon så är det inga närbilder på Mark, men man ser ju klart och tydligt att han står där bakom Hasselhoff och spelar typ så här i den här videon. Men han var väl bara med som mer eller mindre statist på den, och jag tror han var med i bandet till Hasselhoff. Var han inte det? Okej, det kanske inte var. Jag tror mer eller mindre han var en statist som... Det är en eller annan video som är sån med Eric Singer också. Eric Singer är med i en eller annan video som är helt absurd. Men jag husker inte vilken video det är. Okej. Okay. Nu tänker jag bara ett inspel till här nu när jag ser affischen bakom Nils här. Det är ju också ett stort intryck Mark har gjort. Han är ju med på alla de här turnéaffischerna som är rätt coola. Så. Ja, och visst någon andra... Jag har aldrig sett någon annan affisch från... Bortsett från de som hang uppe vid sidan av den från Drammenshallen. Så visst någon... har sett en till från Drammenshallen som existerar, så hade det varit jävligt kul om du kunde sagt för det. För jag inbillar mig nästan att det är den enda som existerar faktiskt. Har du menat totalt sett? Ja, jag har aldrig sett den på. Jag plockade den 2 dagar. Nej, Dio spelade Drammenshallen rätt för, och då var
Da var jeg innom Oslo på veien hjem, og så gikk nedover og sammen med et par kompiser. Og da hang det, jeg tror det var 4 stykk som hang oppe, og jeg tok ned en av de, det var 2 dager før konserten. Etter det, jeg kan ikke huske at jeg har sett noe annet sted noensinne. Ja, det är häftigt. Ja, det är grymt. Härlig historia. Sen om vi fortsätter lite med Marks farhågor och vad han gjorde sen då. Så 1990 så spelade ju Mark in en demo med Peter Criss. Jag menar, hur fan hittade de varandra liksom? Det är ju jättekonstigt. Mark St. John och Peter Criss, det är ju helt jättekonstigt. Och de blev ju Keep då. Med några medlemmar från White Tiger också då. Och, ja, brorna hans var med där och framdeles tror jag. Ja, de gjorde en spelning den 2 maj 1990 på Guitar Center i Lovedale, Kalifornien. Tydligen så gjorde de någon form av spelning där. Men de försökte väl skicka runt den här demon och det blev jättedålig respons på den. Och de gick väl skilda vägar, Peter Criss och Mark St. John, i början på 1991. Så det blev liksom ingenting mer av det. Men då ska sägas att jag syns faktiskt den demon är väldigt mycket bättre än den jävla White Tiger-skiva alltså. Jag har inte hört den demon på jättelänge så jag kan inte riktigt... Nej, men du har ju också, där har du en övergång för det, mycket av de låtarna som de spilte i The Keep som det kallt sig, det var ett eller annat ja. Namn också tror jag, så var ju en övergång till Criss, det bandet. Ja, precis. Så det precis, var ett par av de låtarna som blev liksom dratt över i en övergångsperiod där. Ja, så, det blev Criss. Ja. Och Mark spelade, nu husker jag inte akkurat, han kom ju helt på slutet av karriären för han döde, så kom han ju med ett par såna EP:er och sånt. Och, ja, han hade ett kortlivat band som hette The Mark St. John Project. Han gav ut en EP 1999 under det namnet. Och sen gav han även ut en instrumental skiva 2003 som heter Magic Bullet Theory. Och det är tydligen det sista inspelade materialet som finns med honom då. Från 2003, enligt vad jag har fått fram, den information jag har fått fram. Och sen vet inte jag riktigt vad Mark pysslade med under resten av 90-talet. Därför jag menar, från att de inte blev någonting med Keep. Och så till, det är nästan 10 år där som jag inte riktigt har koll på. Jag vet att han var ju med på några expon var han ju. Och han var ju på något, tror jag, något New York Expo i slutet på 90-talet, och han dök ju även upp i Holland i början av 2000-talet på ett expo som jag tyvärr missade. Det var väl samma typ av expo som Sean var med på också. Också i Holland, det kan till och med varit, jag tror inte det var samma expo, men det var väl kanske åren efter varandra eller någonting, och det är konstigt att man inte aldrig, att man inte åkte dit, men det gjorde man ju inte. Men jag tror det är vid sidan av de epen och sånt, så tror jag det var mycket stoff och mycket, ja. Där var han på väg nedover. Och det... Ja, jag tror det. Sen blev han ju då... Ja, ja, men jag funderar faktiskt om det var så bra för Mark att få det här jobbet. Han kanske hade mått bra av att... I och för sig, om han höll på med skit och stoppa i näsan så kanske det inte hade påverkat. Men frågan är ju hur bra det var för honom och få det här halvåret med Kiss. Problemet var ju att han hamnade i skuggan hela tiden. Allting som han gjorde sen efter det blev ju så att, ja men okej, jag var med i Kiss i 6 månader, men liksom, ja du vet, det var ju liksom, det som du säger Magnus, det kanske var till det negativa egentligen att han hade det med sig, att han liksom, det skete sig att han var med så kort period där. Och det som är tråkigt för han då, det är ju att han fick ju aldrig någon möjlighet egentligen att göra någonting, göra pengar eller någonting på att han faktiskt var medlem i Kiss under en period. Och jag tänker, för han dog ju 2007, och det är ju egentligen nu i nutid som de här exporna och signeringsmöjligheter och såna här saker där man faktiskt kan tjäna pengar och så hade han hade han hållit sig frisk och ja, i liv då, så hade han ju faktiskt kunnat ha inte en samma roll som Bruce Kulick, men han har ju inget otal med Paul och Gene. Han har ju väl aldrig kritiserat dem så där något våldsamt, så att han hade, jag säger inte att han skulle bli inbjuden till någon Kiss Cruise, men han hade ju ändå
kunnat vara en spännande gäst på jättemycket olika Kiss-event. Ja. Och sen den 14 september 2006 så åkte ju till Mark in i fängelse på grund av droginnehav. Och enligt de informationerna, men det får man ju ta med en nypa salt, men då blir han ju tydligen misshandlad i fängelset också. Mm. Och han dog ju sen bara några månader efter det, vad jag fattade som. Och jag vet inte om det hade någonting med den misshandeln att göra, men han dog ju av, det är också lite diffust vad han dog av, men jag tror han dog av någon hjärnblödning eller någonting. Som du sa då, 2007 då, den 5 april 2007 så dog han ju då. Ja, det är ganska exakt 16 år sedan. Han såg, ja. Han såg, alltså hans look, det var ja. Ju pundalooken ja. Han hade. Så att det, han såg ju inte närheten. Han såg ordentligt som crystal meth avhängig ut. Ja, faktiskt ja. Alltså, när jag kommer faktiskt ihåg det. 90, det var nog i samband med Psycho Circus-turnén tror jag, 99 Europa-turnén, så var, hade han varit på något expo i USA. Jag tror att det var Niklas Olsson som visade någon bild. Jag vet inte om Niklas hade varit på det expot och tagit några bilder på Mark där. Och han liksom visade de bilderna för mig och jag bara kunde knappt fatta att det var Mark liksom. Va? Är det Mark som sitter där? Ja, ja för fan, det är det Mark liksom. Så här. Mm. Och det var, han var så, han såg så, som du säger, han såg ut som en pundare liksom, gjorde han verkligen så. Manglat tänder då. Ja, ja. Ja. Och, men det är ju många sådana musiker som har gått den vägen och dött ganska ungt. Alltså, som har haft mycket, mycket, mycket större karriärer än vad Mark hade. Alltså, det är ju många så att det är ju baksidan ja. På att vara inne i den här rock'n'roll-svängen. Ja. Men där, fast... har du ju också forskjellen på hvis du er en stor stjerne og du er på er du Keith Richards midt på 70-tallet så bor du på du lever i luksus hele tiden og selv om ja. Du er nedkjørt så har du noen som kommer på rommet ditt og leverer førsteklasses heroin så ok, du ser sliten ut etterpå, men du har, det er jævlig mye lettere å komme seg enn hvis du er en eller annen sånn der fyr som flyr på gata og ikke har penger i det hele tatt, da er det liksom, det er like mye, det er ikke bare nødvendigvis misbruket ditt som drar deg det, men det er livet du lever ved siden av, sant? Ja, og sen så finns det ju folk i omgivningen som tvingar dig att skärpa dig för att det är pengar som ska dras in. Menar du med Rolling Stones eller så. Vad du nu är med så finns det pengar att tjäna, det är bara att skärpa sig. Så att jag tror kanske att för Marks del så blev det inte så mycket dörrar som öppnades tack vare att han hade varit med i Kiss under ett halvår. Utan jag tror kanske hade Mark levt ett lyckligare liv om han hade varit gitarrlärare i Kalifornien. Det kanske hade varit så. Att hans liv kanske hade blivit bättre av att han inte hade varit med i Kiss. För att han, så är det. Och menar, när vi har pratat om Kiss första år så var det ju många i Kiss- svänga, alltså inte som spelar med Kiss men deras konkurrenter som ville vara rockstjärnor och leva ett rockstjärneliv medan Paul och Gene och de andra de ville ju jobba hårt för att nå längre än New York och sådär. Mm. Så man måste ju förstå också att om han nu var gitarrlärare och tog in saker i näsan och höll på sådär så ville han ju nog ändå vara lite rock'n'roll också på något sätt så att men det är ju samma sak folk som jobbar i restaurangbranschen. Det är ju väldigt vanligt att många får problem med alkohol och sånt där. Ja. Sådär, så att det är en ganska osund miljö kan det vara då, oavsett. Mm. Så vi ska väl kanske inte helt klandra Kiss, men det är ändå en intressant tanke. Men det är faktiskt, det är en lite annat spår då. Men det, vi vet ju sådana, särskilt Peter Criss, på begynnelsen når han startet i Kiss, så hadde han han var relativt godt kjent med å bruke stoff allerede før Kiss. Ja, ja, ja. Så det er sånn, hvor hadde Peter Criss for eksempel vært uten Kiss? Hvor hadde Ace vært uten Kiss? Det er sånn der, Ace i 1982, så er det sånn der, jeg måtte slutte i Kiss, for ellers hadde det tatt liv av meg. Så er spørsmålet, hvis dere ikke hadde hatt noen til å passe på dere opp gjennom 70-tallet,
Men det är inte säkert att du hade överlevt 70-talet en gång. Nej, men det är ju så här, vi har ju pratat om det innan, att är du talangfull i någonting och duktig, så finns det alltid folk som vill ta hand om dig så länge du har någonting att erbjuda. Och det spelar ingen roll om du är duktig på sport eller duktig på musik. Så att precis som du säger här, Nils, så har det alltid funnits, jag menar, Ace har fått chanser hela tiden för att han är den han är, både när han innan Kiss, precis som du är inne på, jag menar, det är jätteintressant tanke faktiskt. Det hade ju inte gått bra såklart för de två. Så är det. Det kan gå till att de hade överlevt, alltså. Det är det. Men poängen att de hade levt ett helt annat liv, hvis du säger så. Ja, fullständigt annat liv hade det blivit. Mm. Ja, men precis. Och Ace kunde i så fall inte komma på Eddie Trunk och sätta sig själv på samma hyllan som Jeff Beck, liksom. Så är det. Nej, men det som gör det här med Mark, det beror, allt handlar ju också om var man befinner sig i sin Kiss fan del, alltså hur länge, jag menar, har man varit Kiss-fan sedan 77 kontra, det var ju många som blev Kiss-fans 82, 83, 84, så då är det ju ändå i början av sitt idoldyrkande för bandet. Nils, du hade ju varit med lite mer i gamet när Mark kom med. Men sen är det ju också en av de mest ikoniska videosna och låtarna som han är med på då, över Heavens on Fire. Så att hade han varit med på en skiva som inte var lika outad utåt eller låt, så jag menar, hade han varit med på Who Wants to Be Lonely? Alltså, är ni med? Det hade kanske inte varit riktigt samma grej. Nej, det är möjligt. För att när de väl ska göra några klipp med Kiss, så kan ju Heavens on Fire-låten vara med i 7 sekunder. Och då kan Mark vara med där helt plötsligt. Då, så att, ja, men så är det. Ja, så är det. Nej, men hur ska vi stänga butiken här med Mark då? Har vi något mer att tillägga? Ja, vi kan ju konstatera att Mark var ju den medlemmen som varit med kortast tid i bandet. Men han är ju ändå en av de här 10 medlemmarna som har varit med i Kiss, alla inräknade. Så att han har ju gjort vad han har kunnat under den här tiden då, när man behövde en gitarrist och han fanns där. Och som jag har sagt för att hvis Mark St. John skulle fått sin egen karaktär, så kunde han varit parentesen. Ja, men det är bra. Det var roligt, för jag tänkte precis, aha, kommer vi komma in på det här? Och så gjorde du det. Men sen en ytterligare dimension i det hela som för oss Kiss-fans är lite kul, det är ju att det är så mycket hysch-hysch om den här perioden. Alltså, man har inte lagt alla korten på bordet. Det är därför det är lite intressant här vad det är. För att jag är övertygad om att någon gång vid något tillfälle så kommer vi få mer information om vad det var egentligen exakt allt som hände. Jag tror vi får det den dagen eventuellt Bruce skriver en bok. Han har ju snackat om att han ska skriva en bok en eller annan gång. Ja. Och jag menar, hvis han kommer med sanningen nu, så spelar inte det någon roll för Gene och Paul i det helt och sånt. Nej, det har ju ingen betydelse. Men Kiss har ju ingen, eller Paul och Gene har ju ingenting att förlora och blotta de här grejerna, men det enda är väl att man skulle blotta deras oskicklighet, för någonstans så vill de ändå inte prata om typ var de befann sig 88 ekonomiskt och vissa delar av 80-talet vill de ändå på något sätt gömma undan, så även om jag tror att Paul och Gene var ganska rika under hela 80-talet personligen då, men företaget gick lite sämre då, så att det hade ju varit kul om, för jag menar, när Paul släppte sin bok så outade han nya saker som vi aldrig har hört talas om innan och sådär, men kommer de berätta allt med Mark, eller är det för genant för exempelvis Paul Stanley?
Var han oprofessionellt dålig? Så. Det är en bra fråga. Ja, bra fråga. Men jag tror detta är fint tidspunkt att dra en säcken för den här personen. Jag syns det är ett bra punktum. Det är det. Så då ser vi keep on kissing!